Ja, men ser det så, Anders. Stort tack för det. Här i studion så gästas vi utav Mattias Djuse, en kusk och framförallt tränare som är i absolut toppform för dagen. Vi sänder detta live också på Facebook, så har ni frågor till Mattias så är ni välkomna att ställa dem på Facebook live. Men först och främst, varmt välkommen Mattias. Ja, tack så mycket. En tränare i form, det är väl nästan ett understatement, eller vad? Vad säger du själv? Ja, precis. Det har ju rullat på väldigt bra under året. Då, så vi hoppas att det är en långvarig form, att det är den nivån vi ska ligga på. Man brukar ju prata om sitt livsform. Är det åtminstone hittills det bästa du har upplevt? Ja, precis. Framförallt förra lördagen då, här på Solvalla. Det var ju det mesta vi har kört in under en och samma dag. Ja, hästarna gick jättebra, så det var ju topp. Anders, om vi tittar på lite ligor och sådär, så vi verkligen får det på pränt. Vad är det vi pratar om? Ja, det kan vi göra. Vi kan ju, bara för att aktualisera det lite grann, titta på hur det har sett ut så här långt på Solvalla i alla fall. Kustliga kan vi ju titta på först och främst hur det ser ut där. Och vi har Jorma Kontio i topp för Örjan Kihlström som har gett lite försprång med sitt ryggproblem som vi pratade om också. Så att Jorma har drygat ut sin ledning i kuskligan, men vi ser där att Mattias är ju sexa i kuskligan så här långt på Solvalla och har ju haft ett mycket lyckosamma månader så här långt. Mm. Det är inte bara som tränare, du är även som kusk. Ja, ibland lyckas man styra in dem. Och här ser vi då tränarligan så här långt på Solvalla med Timon Urmos i topp, och där har vi då Mattias som är tvåa med 2,3 miljoner inkört här på Solvalla redan. Det är ju fantastiska siffror. Vad tänker du när du ser det på pränt så här? Nej, men det är jättekul att verksamheten fungerar så bra och så att vi har så pass fina hästar som duger på Solvalla och under flera stora lopp där nu under vintern. Så vi är jättetacksamma att vi har sådana fina djur att jobba med. Mm. Och just som du var inne på, den 30 mars, det var stora tävlingar här. Det var V75-dag. Hästarna som vann var Solly och Racing Brodda. Om du tar oss tillbaka till känslorna och tankarna den dagen. Nej, men det var ju jättekul. Vi hade ju framförallt Solly hade en riktigt bra chans på förhand, trodde jag. Så det var ju väldigt skönt att inte strula på något sätt. Och hon vann ju väldigt lätt helt enkelt. Så det var kul, och så var man lite delägare också innan, så det gör ju inte saken sämre. Då. Nej, det gjorde inte det, ja. Jag stod och såg det här loppet i sista kurvan och tittade på de andra runt omkring. Det var en som hade att köra med då. Det var du, fast det hade gått utvändigt. Det verkar vara lite utöver det vanliga då i den här resten. Ja, men precis. Hon är ju inte så jättestor till storleken, men rör sig väldigt lätt. Och nu är även styrkan har hon i sig, så det ser ju lovande ut inför framtiden. Hon har ju liksom en väldigt, vad ska man säga, hon har en fräck stil. Är det fair att säga så? Ja, men precis. Hon förstår inte vad det handlar om. Och nu gick det ju rätt så sakta mitt i loppet, så hon kör fram utvändigt för att hon verkligen skulle få chansen. Mm. Sen blir det nästan en speedkörning sista tre, och då bara lämnar hon dem väldigt lätt. Så det var en härlig känsla när vi gick över mål. Det är ju tanken att det där är några av de bättre du möter också just nu. Så att det må ju vara lite kvitto på att allt har hamnat rätt. Ja, men precis. Och det ser ju spännande ut framöver. Mm. Och sen i vinnarcirkeln noterade jag att det var väldigt mycket känslor. Vad var det som pågick inom dig då? Nej, men det är jätteskönt. Man lever ju lite under press. Man måste leverera också. Och sen när det framförallt press från sig själv att det ska fungera. Och sen när man hade så bra chans, så blev det helt enkelt lättnad då när gick vägen. Och Racing Brolla, vad säger du där? Ja, hon var ju väldigt fin helt enkelt. Trodde inte hon hade de här farterna i kroppen direkt. Hon hade tränat jättebra inför årsdebuten, men inte vässat på långa vägar med att de skulle kunna plocka ner svitans på det här sättet. Det trodde man inte helt enkelt, men hon var ju verkligen jättefin och ja, vi var väldigt nöjda med henne. Hon var ju med mycket i fjol och hon tjänade ju bra pengar. Även om det kanske saknades den där pricken över hit, för hon var ju med i många stora lopp. Ja, det strular ju väldigt. Hon tjänade ju lite pengar i fjol, var med flera lopp då, men det strular ju i de här större loppen under hela året, som fick ingen riktig utdelning. Och det känns som att hon ska kunna ta ett steg till mot för vad hon har presterat och fått ut under fjolåret. Och hon har ju varit med tidigt och tävlat, men ändå inte känts som en jättetidig häst i sig. Då, så hoppas poletten tramlar ner för fullt under det här året.
Men det är känslan som du har nu när du har fått känna på nu ute på tävlingsovalen igen? Ja, där gav vi ett väldigt bra kvitto över upploppet här senast då, att de plockade ner ledaren Östvitan, som normalt sett inte skulle rå på med det tempo och positionerna. Det är ganska, är det roligt att se också när dina hästar som här nu vinner. Du har väldigt många andelsägare kring många av dina hästar också. Det blir fullt på banan och det är väldigt glädje kring segerekipagen. Ja, men det är jättekul. Jag har ju satsat mycket för att få in lite nytt folk, och andelsägarna är ju ett bra sätt. Så det är bra tryck på de hästarna jag säljer ut som andelshästar. Sen har det ju gått bra. Det gör ju inte saken sämre, men det är jättekul när man kan glädja så många. Mm. Mm. Det är känslan. Apropå andelsägande, sidan 17 i programmet, eller hur? Cute Sensation. Kan du säga om den här tvåringen? Det är en spännande stammat häst med Solabok och som samma som Solle, men sen är det ju Red Cash som morfar då. Så jag tycker det ser spännande ut helt enkelt, och där finns det några andelar kvar, vet jag. Sen har vi några nya nu på gång som kommer in de närmsta veckorna, nya andelshästar och både ett- och tvååringar då, så det kommer finnas fler att köpa in sig. Så dels kan man sitta här ikväll till exempel, eller man hör på det här på Facebook, och så kan man bli hästägare redan nu. Och sen, vad ska man hålla utkik härnäst för övriga eventuella inköp? Nej, men det är här programmet. Sen på min hemsida kommer det läggas ut också. Då, så det kommer komma en spännande grej. Mm. Hur ser du på verksamheten där du är nu idag då? Och vart du är på väg så att säga? Nej, men det känns jättebra. Nu har jag varit snart ett år på nya gården ute på Hårby där. Jag kan bestämma helt hur jag vill ha det helt enkelt. Och det känns som att det ger bra effekt. Hästarna håller sig fräscha och friska och kunnat träna på exakt som jag vill hela vintern. Och haft kanonmöjligheter att träna. Och det har ju visat sig nu när de kom ut. Rickard Svanse tar en häst på V64-spelet och V64-1 i 2VN Itchi som jag varit här på Valla och vunnit tidigare. Men det blev galopp senast. Vi började där. Vad berodde det på? Ja, jag släppte åt han lite och då tog han chansen och stack direkt. Formmässigt annars var det, tycker jag att du har någon så. Ja, vi tog lite lugnt och han fick gå i hagen lite grann efter det. Blev lite väl laddad och så nu är han lite mer dämpad, hoppas jag att det ska. Jag får hålla i lite mer från start. Hur tycker du att uppgiften ser ut? Bra, han är stark och kapabel och tål att gå ganska tuffa lopp också. Men det är som sagt lite hetsig häst och humöret emot. Men de gånger han har fungerat så brukar han vara på plats nästan oavsett hur jag kör. Så jag hoppas att han ska skötas idag. Ja, han var ju väldigt bra när han vann sen, och tror att han är i samma så sätt formmässigt? Ja, det tror jag, men samtidigt så går det nog lite fortare idag. Men vi har barfota bak och ny vagn på han idag också. Så vi gör vad vi kan. Låter optimist. Jo, men det är alltid med den här. När han fungerar så är han ju riktigt bra. Och när han inte fungerar då brukar det bli som sist, att man kommer inte så långt. Du, kvällens möjligheter. Du har två hästar till start i afton. Jag tänker till början med på i den tredje avdelningen nummer 9. Ninjas Nightwish. Jag tycker hon gjort bra lopp i år. Vann på bra sätt med starten på Solvalla. Och när senast fick ett tufft lopp här också. Sist blev hon påkörd, så det är loppet kan vi glömma. Kanske några för bra idag för att räcka till seger. Men 3-4 kan hon säkert. Men det är lite sådär lopp att ta i rullet i rygg och så får gå till sista. Ja, lite så hon fick ju bestämma ledningen. Så säger vi välkommen till Double Exposure. Hon vann då, hon känner sig rätt som morsk i ledningen. Så jag tror kanske hon är allra värsta som har fått gå utan rygg i ledningen. Okay. Från det här läget får vi köra på chans. Jag hade ju inte, och så avdelning 5 då, ett Lass Remini. Ett lopp nu efter lite vinterträning då. Gick bra då, behövde loppet. Blev lite lopp för långt, men han startade nu inför det här tycker jag. För att han ska vara helt på topp idag. Så det är en 3/4 placering i första hand. Stål och Mattias, lycka till ikväll. Och, ja, det är inte så långt upp till första platsen på Solvallas tränarliga. Nej, inte så långt, men det är svårt att ta sig dit. Det är din gamla läromästare, Timo, som du tampas med. Ja, precis. Det är lärorika år där. Ja. Vi följer fighten, eller ja, vi följer det med stort intresse i alla fall. Stort grattis så här långt och tack för att du kom hit, Mattias. Tack så mycket. Tack. Och då är vi på gång med defileringen till lopp 2. Missa inte heller Solvallas fina tävlingsdag tisdag den 7 maj, då vi har italienska afton och Margretas tidigare.